här barn? Vi spelar Mabinogi. Nu är det inte det här själva spelet. Vi patchar. Man patchar en kvart nu. Vi är på 3% så snart progress. Det blir action. Action, jag lovar. Någon gång. Senast film att kolla på? Inte. Ja, alltså jag drog igenom Die Hard för inte spela länge sedan. Yes, en, ja. En bra film. Visst är det med han Harald Treutiger? Ja, han spelar Rambo. Ja, du vet, han kommer där ner för ängen med den här låten där. Alltså, och så kommer han där bara tja. Tjena. Jag har 4 AAA batterier och jag vet exakt vart jag ska trycka upp dem. Alltså vi säger så här, topp 5 favoritalbum där utan tvekan. Jag dricker Mariestads. Vad dricker du? Jag dricker C-vitaminer tydligen. Monster. Ja, det är nyttigt. Jag har även Heinz tomatketchup med mindre socker här. Ja. Jag har även en väldigt spacad tändare här ni inte kan se, men man kan höra ljudet av den. Det är väldigt bra tändare, hör jag. Ja, alltså det är ju liksom väldigt sån här typisk på den, alltså det. Jaså. Nej. Jag ljög för dig. Jag känner utnyttjad. Du är utnyttjad. Alltså, Mabinogi allihopa. Mabinogi. Låt din jävla ollonkaka. Nu! Jag har också en sån. Ja. Då vill vi gå och hämta den. Vänta, jag ska. Jag vet hur den är. Här är den. Är du beredd då? Nej. Oh! Jag är rädd. Jag har också. Och upphetsad. Med min erektor. Det är inte den. Alltså, man kan ju dra ut den och så. Men din har inte potential nog. Jag har designat några egna sådana. Rätt fina, jävla sladdar! Skyll alltid på elektriken. Jag skyller. Och Sverigedemokraterna. Det kan inte du se. Om jag gör. Det här kommer ju inte du se förrän sen på videon. Men om jag gör så här. Nu har jag webcam på IOB, så det ser man. Här har jag de här, 2 stycken på det här pappret. Jag har ett par till också, men de är inte klara. Den är till höger. Har lite av 11:ans screwdrivers form på handtag och så lite annorlunda dock. Men istället för att bara ha någon liksom lampas där så är det, ska det vara en blå eller någon färg kristall. Som skickar ut själva Sonic-ljus och det där. Väldigt fint. Sen bredvid har jag väldigt mer elegant, lite viktoriansk stil på en skruvare. Det är ganska tunn i handtaget. Så det blir lite som en... som Kevins snopp. Men där uppe så ser det ut typ som en... Den har två... Som en gaffel typ. Taggar. Fast mellan de två taggarna är det en liten platta med Gallifreyanska tecknet för att springa eller fly. Där som kommer snurra när man håller in knappen. Och det tycker jag är fiffigt. Det låter fan techno. Jag hatar techno!